Kyligt för all del, men stor publik, festligt, folkligt och en enastående matchkvalitet. I Göteborg alltså, på väg att kanske säkra sitt allsvenska kontrakt efter alla svårigheter. Och Hammarby kanske på väg att återta sin serieledning, den AIK tog hand om igår. Kaj Eskelinjen här, med tröja nummer 08, fixar den första frisparken för Hammarby, tidigare Göteborgsspelare. Och frisparken skjuter Johan Andersson klockrent i stolpen. Bengt Andersson stolpe. Mittbacken i Hammarby, Johan Andersson. Vilken start för Hammarby och var nära ett tidigt ledningsmål. Det var inte många minuter in i den första halvleken. IFK drar upp tempot. Och det långa uppspelet från Christian Karlsson hittar Andreas Hermansson. Han har Peter Martinsson jämsides, men han får ändå iväg ett skott. En snabbe Hermansson. Kanske den nya spelaren i Blåvitt som utvecklas mest den här säsongen. En del har ju inte gjort överhuvudtaget. Här är han igen. Martinsson blir lite stillastående. Men Per Karlsson med sig. Men han skjuter själv. Lite väl tom. Och Hammarbys målvakt Per Falström som vanligt. Det är intensitet. Och det är kvalitet i den första halvleken. Och kvantitet dessutom i målchansen. Per Karlsson och Hermansson på nytt. Stannar upp lite grann. Det är också Hammarbys försvar. Hermanssons passning förbi till Berlin. Märkligt. Passivitet i Hammarby försvaret. Christer först. Missar bollen. Stefan Pettersson får halvträff. Och Stefan Berlin får öppet mål. Det är 1-0 till IFK. 10 minuter in i den första halvleken. Stefan Berlin. 3 minuter efteråt. Hammarby första kanske attacken mot mål efter stoppskottet. Skottet här, Patrik Andersson. En av tre forwards på topp. IFK frispark, Mikael Nilsson. Bra slagen, bra räddning utav Falström. Hammarby försöker ta sig in i matchen. Eskelin är felpassad. Landberg hittar lätt Hermansson. Och Falström är där. Straff? Nej, absolut inte. Perfekt brytning utav Per Falström. Lite senare, i den första halvleken. 20:e spelminuten. Vi söker igen i straffområdet och där är Stefan Pettersson och nu låser Karl-Erik Nilsson för straff. Orsaken ser ni här, Christer först håller fast Pettersson och straffen skjuter Stefan Pettersson själv. Men inte bra. Per Falström är nere och räddar och Ronny Hellström, den gamle målvaktslegenden, är uppe och hejar på. Frispark Hammarby, Christer först. Lite för lätt för Bengt Andersson. Mera Hammarby, Mikael Andersson. Hammarby fick lite arbetsro nu efter straffmissen. Och här får Andersson en gratis chans. Mikael Nilsson slarvar. Brytning Christian Karlsson. Mikael Nilsson lätt knuff i ryggen där på Mikael Andersson. Samtidigt får Peter Berggren besked om att han måste börja värma upp. Ett byte förbereds. Men innan det bytet genomförs ser vi Hermansson på nytt på språk. Han är snabb, han är företagsam och han är riktigt bra den här Hermansson. Någonting kanske för Tommy Söderberg att fundera på nu när han jagar forwards. Martinsson tvingas bryta. Efter 34 minuter spel i islänningen. Mittbacken går ut och in kommer Berggren. Och här kommer en frispark. Stefan Landberg. Och Hermansson är där och nickar. Han är den första halvlekens gigant, Andreas Hermansson. Han är med i nästan allting som händer för Blåvitts del. Här är han igen. Andreas Hermansson. Slutet på första halvlek. Frispark först. Och bra nick utav Hans Berggren. Liknande Hermanssons alldeles nyss. En frispark till. Christer först. I muren. Och Eskilsson i huvudrollen. Knuff i ryggen utav Christian Karlsson. Eskilsson vill ha straff. Får en varning för filmning. Blir mycket irriterad. Slutminut. Första halvlek. Hermansson. Berlin friläge. Och bra räddning igen utav Per Falström. En enastående första halvlek. Makalös. Sätter du och tittar på klockan. Enda problemet kanske. Martinsson. Ska från förra matchen, den håller inte. Det kände du ganska tidigt. Jag kände nästan direkt alltså. Men jag hoppades verkligen. Nej, den håller inte helt enkelt. Men Hammarby håller direkt i den andra halvleken. Och första målchansen, Christer först. Först inblandad i mycket. Det blir igång den andra delen. Här är han igen. Bengt Andersson får ingripa och attackera utav Hans Berggren. 9 minuter efter halvtid. Fortfarande 1-0 till Blåvitt. Hammarby trycker på. Eskelinjen kommer inte åt bollen. Peter Berggren får den. Och slår en passning i djupled. Den är perfekt.
till straffpunkten. Där är först. Först på bollen och Hammarby kvitterar. Kristoffers första allsvenska mål efter hemkomsten från den misslyckade crossfotsessionen i Tyskland. Hammarby alltså 1-1. Och nu tar Hammarby över. Frispark och en förstklassig sådan med Kristoffers i huvudrollen. Bengt Andersson får tippa. Matchbilden svänger nu. Nu är det bara Hammarby. På den där på följande hörnan, slagen av Kristoffers, så blir det farligt. Hans Eskilsson. Till Hans Berggren. 5 minuter efter 1-1 målet. Berggrens 13:e allsvenska mål. Och 2-1 till Hammarby. De har vänt matchen. På Göteborgsbänken så diskuteras löpvägar och anfallslösningar. Robert Andersson måste in. När han väl kommer in, 17 minuter kvar, sätter han fart. Och skapar kanske Göteborgs första farlighet på en halvtimme. Så känns det. Mera Göteborg. Och frispark när Joakim Persson blir fem. Nu är det 10 minuter kvar. Vilken som skjuter. Det är Lucic. Landslagsbacken får halvträff. Persson styr. Fahlström lämnar i tur. Och där är Hermansson. Och där är det kvittering för Blåvitt. 2-2 i ett läge när Hammarby hade match. 2-2. Strax slut. IFK tar över. Slutminut. Hermansson på språng. Eskilsson. Fällning. Där ser du. Det är inte straff, för det är utanför. Men det är en friläggningsutvisning. Och det röda kortet är inte mycket att diskutera. Domaren har Erik Nilsson. Sista chansen för Blåvitt. Frispark. Matchen slutar 2-2. En makalös fight. 2-2. Blåvitt mot Hammarby. Hans Eskilsson direkt efter denna mycket dramatiska match. Nöjd med en poäng, eller? Inte riktigt, eftersom det är bara 7-8 minuter kvar när de gör 2-2. Men hade du frågat mig halvtid så hade jag väl varit kanske nöjd med en poäng. Det var väldigt stirrigt i Hammarby-försvaret i början av matchen. Ja, det började inte bra matchen, men sen andra halvlek kom in väldigt bra tycker jag. Du var inblandad i en straffsituation i första halvleken. Vad säger du egentligen till domaren Karl-Erik Nilsson i det läget? Nej, jag är fruktansvärt förbannad. För att det är ju straffan är på mig och jag blir varnad. Det är klart man känner sig hånad. Så att jag kokar ju då. Men, vad säger du? Ja, jag vet inte vad jag säger. Man är ju nästan... Man vet ju något vad man säger. Jag var fruktansvärt förbannad. Men han ska ju loge i alla fall för att han gick fram till mig i andra halvlek och sa till att ifall jag gjorde en miss så är det för jäkligt. Så, men nu är det bara början från noll igen. Så att, det var tur att han gjorde det i alla fall. För då, så... din syn på fortsättningen av matchen då? Ja, jag tycker att vi börjar väldigt bra i andra halvlek. Kom in i matchen och gör första 20 minuterna så spelar vi väldigt bra. Sen blir det att vi försvarar oss och det räcker inte ända fram. Backar ni hem för tidigt i matchen i andra halvlek? Ja, det blir lite automatiskt. De flyttar fram och satsar och vi... Ja, det blir lätt sådär när man har ett mål ledning på bortaplan. Det sista som händer i matchen, i stort sett? Ja, det... Jag har inte så mycket att välja på där, utan det är bara sekunder kvar och... troligtvis så... Jag tyckte kanske att jag var på bollen lite, men... det får jag acceptera, att jag blir utvisad där. Mm. Och avstängd? Ja, tyvärr, men... Du, och så på onsdag så är det så att det avgörs om Johan Andersson och Patrik Andersson ska få fortsätta spela i någon box och bli avstängda från den här historien i föregående matchen. Och dessutom Peter Martinsson skadad. Det är 4 gubbar som kan vara borta till nästa match som alltså är mot Halmstad. Ja, det vore tragiskt om de blir avstängda för att det skulle kännas oerhört tungt. Men i de allra flesta fall så brukar det sluta med det. Ja, men jag tycker att man måste ha lite förståelse för att man reagerar muntligen när man får en straff mot sig i slutminuten och haft flera straffsituationer som man inte har fått åt andra hållet. Så att, okay, att domar... det tycker inte domarna? Nej, domarna måste ha råd att få göra misstag, men de måste acceptera att man muntligen kan få bli spontant arg också. Hur jobbar ni nu i slutspurten av Allsvenskan? Ja, nu finns det ingen idé att vara nöjd med någon fjärde, femte plats, utan nu är det bara att kriga på och sikta mot guld. Men vi har tuffa konkurrenter så att allt är öppet än. Så att det är en bonus om vi kan ta guldet. Mm. Men då måste du fortsätta hålla dig på plan, eller hur? Ja, då håller du inte på utvisning. Tack så. Tack själv.